Men nu, det viktiga här nu det är att vi ska göra riggtrim. Och då är det viktigt att man börjar med att ramla över bord först. Och sen har vi, det här får inte vara spänt i bak nu, så då kan man ju spänna den här och då. Vi släpper ut den så mycket som går. Och sen är det vanten här då som det kallas för. Och då har vi de inre vanten här, eller undervanten. De har två uppgifter. Dels att se till så att inte masten, har precis fått lära mig idag, inte lutar åt det eller det hållet, att det inte böjer sig så då. Men också att inte masten skjuts framåt när man spänner toppvanten. Toppvanten, ja, precis. Inte, så att det blir som en pilbåge, så det är det som de håller emot. Ja, om man spänner hårt här då, så då håller man emot på de här så att masten är rak, eller åtminstone så rak som man vill att den ska vara. Och sen förstaget, hur var det med det nu då? Det är lite grann som det är här då, så att säga. Och det kommer ju också, spänningen i förstaget kommer påverkas av hur man spänner akterstaget, så att säga. Men ja, vi har inte ändrat på hur det var förra året. Egentligen, vad ska det vara för spänning här? Det blir en effekt av toppvanterna framförallt och akterstaget då. Ja, så den här kan man säga håller egentligen mest emot liksom. Ja, det där fattar vi inte helt, men det kanske vi kan återkomma till sen. Men nu i alla fall, så om man tittar på de här toppvanten här nu, så har vi i princip dratt åt dem med handkraft. Så långt som vi kunde liksom dra på vanten för hand här nu då. Och så det är liksom utgångsläget av ett ganska löst spänt. Om vi tittar på andra sidan, det inte sitter någon tumstock. Så det är ganska slack här då. Och då, för att det ska vara rätt spänning i riggen då, så rekommenderar Seldén här då att man på 2 meter så ska man spänna ut vajern så mycket så att den töjer sig 3 millimeter. Det är lagom då. Enligt någon slags grundinställning då. Och då har vi tejpat fast den här tumstocken på ett sätt som gör att, ja, hur har vi egentligen tejpat fast den? Vi har tejpat den i överänden och så har vi det så den kan glida i nederänden här då. Men den... Och så har vi satt den 3 mm nedanför kanten här. Just det, och då vrider jag här så att vi kan se det då. Men alltså precis 3 mm under här. Så att när vi har dratt i den här nu då, då kommer den komma upp till kanten precis. Ja. Och då skruvar vi här då helt enkelt. Börjar vi på den sidan som är mest utskruvad då. Just det. Och så gäller det att man hela tiden tittar här så att masten är rak. Och nu lutar den lite ditåt. Lite ditåt lutar den. Och då får man inte... Man ska inte göra så och vrida. Det är inte bra. Utan man ska vrida så här. Sen har vi kört med lite vantskruvsolja innan här då. Just det. För att rostfritt kan skära väldigt lätt och då blir det tvärstopp och de nyper fast i varandra. Och då håller du emot i överänden där också. Då är det väldigt spännande här nu då att se vilket håll som man vrider åt för att det ska bli mer spänt. Men jag tror att det är så, va? Det ser du på om du skruvar in den mot. Och jag påstår att väldigt många av oss sätter an, spänner vår rigg alldeles för dåligt i förhållande till de här tipsen som man får ur Seldéns eminenta riggningsinstruktion. Ja. Men ska vi titta lite grann hur det ser ut på andra sidan nu då, om den har töjt sig någonting där eller? Det kan vi göra. Så kan du ta lite grann på undervantet med, tror jag, följa med det också lite grann. Håller vi mot i överänden så det inte tvinnar sig. Ja, nu har jag kommit så långt som jag orkar dra här. Ja. Men vi tittar här då. För att, i och med att vanten... Det är ju liksom ett vant på varje sida. Och det betyder att... Hur mycket är det kvar här nu? Alltså lika mycket som det sträcker på ena sidan kommer sträcka på andra sidan också. Eftersom de sitter ihop där uppe. Är vi på 2 mm ungefär då. 2 mm, ja. Men då vrider jag lite till här då.
Och så tittar jag här bakom masten nu då. Och den är typ rak. Där kikar man gärna ut efter likrännan så här då. Så, tittar man om det är rakt i likrännan. Där följer vi med undervantet och tittar att vi håller masten hyggligt rak under tid. Nu ser man ju hur den var i fjol. Eftersom det är liksom metallen är lite ljusare. När den har blivit solblekt och lite mörkare där än. Så går vi över till andra sidan igen och tittar. Nu är det inte alls mycket kvar ser vi. Kanske är typiskt en millimeter kvar här. Typiskt en millimeter kvar. Och är det fortfarande rakt här nu då om vi tittar uppåt? Mm. Ska vi kika på det också? Ja, nu syns det att vi måste ta lite i det undervantet också samtidigt här. Då håller du upp överdelen, du har ju ett överfall där en bygel. Då måste du dra ut den för att hålla emot, annars går det inte att snurra på. Du kan ta i handtaget på mitten på den där. Du har ju ett handtag att spänna med. Titta på skillnaden nu om du leder något. Det är bra, det var undervantet lite hårdare här. Vilket undervant då? Det. Ja. Men om du drar där så ska jag filma samtidigt så ser vi om vi... Berätta hur många varv du har dratt. Ja. Du drog med ut varv. Ett varv. Ett varv. Böjer masten framåt bakåt så här också då. Den ska ju vara ganska rak på nio. Ganska rak med en liten pilbåge så här lite grann. Ytterst lite dock. Ytterst lite, ja. Den är nästan rak hörni, den ser ganska bra ut överhuvudtaget tycker jag. Aha. Och sen kan du justera spänningen med akterslaget sen och böja den lite. Med ja, det, för det tänkte jag vi skulle titta på sen då. Mm. Hur mycket man kan dra i akterslaget för att det ska bli lagom krökning på. För du vet inte ens vad vi ska titta efter liksom. Nej. Nu kikar vi här, var har vi kommit här nu då? Ja, skulle säga att det kanske är en millimeter kvar här nu. Ja, men då drar jag lite till här då får vi se. Ja. Så. Nu är vi väldigt nära nollan här. Och jag drar ett varv till här då. Ja. Och så filmar du samtidigt som jag vrider. Så gör vi. Då vrider jag nu. Ja, lite till. Och så vrider jag ett halvt varv till nu. Och ett halvt till då. Ett halvt till nu. Nu tror vi att vi är nära det som är bra. Nu kikar vi på masten om den är rak igen då. Ja, ser rätt så bra ut faktiskt där. Är den hyfsat rak på det hållet? Ja, ganska bra. Lite förspänning på den. Jag skulle vara ganska nöjd att börja där. Ja. Var den sned på det eller det hållet? Nej, den ser ganska bra ut på båda hållen nu. Jaha. Och så nu den kan du, då? Ja, det är också lagom lite förspänning. Så nu kan du prova att dra i akterslaget så ska jag filma och visa vad det gör med mastens kurva. Då drar jag akterslaget här nu då. Ja. Och så drar jag, om du tittar här Erik. Så, den är så lång. Jag drar först upp dit. Vi provar det så filmar jag här. Okej, nu då? Ja. Oj, det räcker väldigt väl långt mycket. Inte mer än så alltså. Nej. Får jag titta på hur masten ser ut nu? Kan inte du justera också för att titta samtidigt? Nu drar jag. Ja, där ser man! Och släpp! Prova en gång till. Nu ser jag! Och så släpp! Aha, okej, bra. Och hur mycket tog du egentligen då? Tog en... Sånt så. Oj, du tog lite mer alltså. Nej, upp till kanten där på blocket, ja. Då vet vi det att upp till dit är det ungefär lagom att dra då. Det som händer då det är ju att du
Du drar ju mastens bakdel översta toppen bakåt och då släpar du ut seglet lite ja. Grann mer. Och just i hård vind så är det bra att ha mindre buk i seglet. Just det. Det är samma här, om du i hård vind skulle tajta toppvantarna, då är det den här delen, nedre delen på masten som du trycker framåt mera. Om du spänner dem ändå hårdare, om vi fortsätter att dra nu, så kommer masten bli mer som en... Just det, men det har vi ingen anledning att göra. Nej, det har vi inte nu. Jag tror att det är ganska bra nu. Vi tar ungefär av här. För du vet, man kan ju läsa om det där, att hur mycket du ska dra på akterstagsträckaren när det blåser mycket liksom då, va? Men hur mycket ska man dra? Ja, precis. Ja, ungefär så, vi drog inte mycket mer, för till slut kan du knäcka masten någonstans då. Du drar tokhårt, då får du en permanent böjning i den här. Ja, det är inte böjning bra. Böjning i materialet som fartor. Och det här känns väl ganska schysst som förstagsträckning. Och seglar du hårt då. Då vill du ha ett förstag som också är tajt och hårt. För det har ju effekt på förstaget. Gör jag så, då kommer jag ha ett förstag som är betydligt hårdare spänt också. Och det gör ju att focken inte böjer ut så mycket åt det här hållet och inte så mycket bakåt heller. Nej. Så du planar ut den lite mer också. Just det. Så nu var det ganska bra spänt i förstaget där. Jag tror du kan börja så här och segla. Det kommer att funka rätt bra. Vet du vad grejen är nu då? Nej. Det är att nu är det ju bara att segla iväg. Det blåser ju. Alltså vi är klara. Jajamän. Sjösättningen är klar för år. Det är helt otroligt. Det här var ju väldigt, väldigt roligt att få vara med om detta, Erik. Ska vi inte glömma att säkra alla vantskruvar så att de inte skruvar upp sig också? Just det. Uppe och åt samma håll, nere. Så, då har vi låst dem. Likadant gjorde jag det då. Se till att du knäpper den på rätt ställe här. Ja. Typ så här. Så, den låst där. Och sen här får du sätta i sprintar då. Mm. Ställa den rätt bara så att du får i sprintar. Där alltså i dem. Precis. Trycker till lite här. Försök att inte få in den här sjögräset i propellen där. Nu är vi på väg. Så. Kan du låsa avlastaren? Så. Då stänger jag motorn. Ser du framåt lite nu, för jag tittar bakåt så jag ser vad som händer. Ja. Och sen i den här vinden så är det enkelt att bara hissa genoan. Det gör vi ju lätt. Men vi kan faktiskt låta den vara nere medan vi kör ut ur hamnen så vi ser ordentligt framåt. Ja, precis. Ser du det? Vi seglar. Jaha. 2,8 knop. Ja, det är fantastiskt. Det är helt underbart ju. Båten har ju stått uppställd i sin båtvagn över vintern med en presenning över sig. Som ni kanske minns från förra året så hade vi ju bottenkänning 2 gånger. Och en gång gick vi på grund så att båten slutade guppa i vågorna. Innan en stor våg kom och spola oss av grundet igen och vi seglade vidare som inget hade hänt. Jag rapporterade incidenten till Sjöfartsverket och de har faktiskt ändrat i sjökortet sedan dess så att grundet nu också utmärkt på sjökortet. Det går alltså inte att passera mellan Grynnan och ön Röret som sjökortet tidigare felaktigt angav. Som följd av alla dessa grundstötningar fanns det en del skador på skrovet som var tvungna att lagas. Jag fick hjälp av Erik att laga skadorna. I och med skadorna var under kölen och båten vila på kölen i vagnen. Så behövde man hissa upp båten i vagnen med en kraftig domkraft. Vilket såklart var otroligt nervöst i och med att det fanns risk för att båten skulle välta ur vagnen då. Sedan, om jag fattar hela rätt då, så blandar vi ihop epoxispackel ur 2 olika komponenter, epoxifiller och härdare. Jag är inte helt säker på att jag säger rätt här nu. Men det blev i alla fall en seg, trögflytande massa, ungefär som en lös modellera kanske man kan beskriva det. Vi sandpapprade på skadorna och tvättade med aceton på en trasa. Och sedan smetade man ut epoxy på det skadade området så slätt som möjligt. Man ser här på den här bilden att det är liksom ett område som är lagat och ett som inte är lagat så att säga. På grund av det kalla vädret tog det över en vecka för epoxyn att stelna. I varmare väder så går det fortare såklart. Eller ja, det är väl inte såklart, men det går fortare i alla fall om det är varmt.
Sedan efter en dryg vecka då så sandpapprade jag lite på det blå för att det skulle bli slätt. Och det gick väldigt, väldigt lätt. Man tog bara jätteförsiktigt med handen så blev det superslätt. Då kom jag inte åt riktigt överallt när båten inte längre stod på domkraften. Men sedan vid sjösättningen gick jag in under båten när handlyftskranen lade i båten. Nu är det rak och fin! Alltså känslan av att se båten i sjön är ju helt obeskrivlig. Det känns nästan overkligt. Ja, det är det som var. Så, men för att sammanfatta det här nu så kan man säga att segelsäsongen är igång och det känns jätteroligt. Allting funkar, allting är gjort och dessutom är gjort riktigt bra. Nu ska här seglas. Det blir härligt.